Peter Lundgren, du är sverigedemokrat och ledamot av Europaparlamentet. Det har ju gått ett år sedan valet. Vad tycker du har varit viktigast det här året? Jag vill nog säga det viktigaste för oss har ju varit att vi fick alltså möjligheten att komma med i en grupp. Och det blev den gruppen vi önskade att komma med i. Och jag tycker nog det har fungerat väldigt bra faktiskt, samarbetet med inte minst UKIP. Funkade jättebra med, och det gör det med de andra med, men UKIP i synnerhet delar vi väldigt starkt den här övertygelsen om EU-kritismen. Så att det har väl varit det som har varit det viktigaste egentligen. Och sen att man kommit in i arbetet lite under ett år. Vi kommer ner med lite annorlunda förutsättningar än vad andra gör kanske, som har suttit i riksdag och sånt här tidigare. Jag kom från kommunpolitiken, varit lastbilschaufför i 30 år, så att det är väl den största utmaningen jag gett mig in på. Och det kan jag säga, det har nog tagit det här året och börjat få grepp alltså om saker och ting fungerar, för att det är en helt annan värld det handlar om. Och då är det 4 år kvar av mandatperioden. Vad tror du kommer att vara viktigast för dig under de 4 åren? Jag blev ju utsedd rätt omgående av gruppen till koordinator i Trankommittén då, alltså det, jag är högst ansvarig då i gruppen. Och för min del så är det ju transportfrågorna som är jättehögt på agendan, och vi ser ju inte minst i Sverige hur mycket bekymmer vi har nu med utlandsregistrerade bilar som dumpar priserna fullständigt och slår undan benen på svenska företag, och det arbetar jag väldigt hårt för i parlamentet, och det är ju det vi kallar för den sociala dumpingen, alltså man utnyttjar människor till rena slavlöner, som jag vill säga, för att kunna göra en bättre vinst helt enkelt. Och där har vi ett jättearbete att få ordning på problematiken och se till att det är lika villkor för alla som gäller när de arbetar på våra marknader här hemma och i andra länder med. Tack Peter Lundgren.